När höstmörkret drar in över vårt avlånga land förbereder sig två av Sveriges främsta MMA-utövare för det största testet i deras karriär. Vinnaren i matchen kommer att krönas till Sveriges obestridliga mästare i fjärdeviktsklassen, medan förloraren får påbörja samma långa resa som fört honom hit på nytt. I två avsnitt får vi följa de två atleterna, Niklas Bäckström och Martin Svensson, inför deras möte den 1 december på en av Nordens största MMA-galor. Vision 5. I Stockholmsförorten Årstaberg ligger Hilti BJ's träningslokal, och det här är det mesta av Niklas träningsförberedelser inför hans match mot Martin Svensson äger rum. Precis som sin motståndare är brasiliansk jiu-jitsu Niklas starkaste sida. Hilti är ju späckat med svartbälten i brasiliansk jiu-jitsu idag. Det kan ju bara ge fördelar enligt mig. Vi har Altan, vi har Peder, vi har Martin och 10 andra som jag inte har nämnt nu ens. Men de här tre är väl de som är mest inblandade i MMA. Jag tror brasiliansk jiu-jitsu, det är bara mentalt väldigt jobbigt. Man ligger under någon, någon sitter på en, någon är bakom ryggen på en. Men just själva styrkan man får, handstyrkan skulle jag vilja säga, eller bara rent av tekniken man behärskar när man kör det. Jag har inte upplevt det på någon annan sport än brasiliansk jiu-jitsu. Det var det som fick mig att fastna för det. Och jag tror samma sak gäller för Niklas också. Niklas huvudtränare sedan 4 år tillbaka är Martin Lindqvist, som är en av Sveriges främsta BJJ-utövare. Min huvudtränare Martin Lindqvist är enligt mig Sveriges bästa grappler. Han har även min kroppsbyggnad, så det passar väldigt bra för mig eftersom att alla grejer som han gör passar även mig. Och han är även han väldigt smart, så han förstår att vissa grejer kan man inte göra i MMA som man gör i brasiliansk jiu-jitsu, för att man då blir slagen i huvudet. Så det är ju problematiskt. Men jag tycker Martin lägger ihop det väldigt bra på marken. Han är hungrig och driven, och det är väl det som gör att han blir så bra. Att han nöjer sig inte med att kontrollera eller må bra eller här känns det okej, utan han vill vara den som driver framåt och styr framåt. Och under träningarna framförallt så vågar han ta riskerna, och det är under träningen man ska göra det, till skillnad från match då. Våga riska för att lyckas med det man vill göra. Då har man också möjlighet att rätta till saker, och det känns som att han jobbar så. Framförallt är han väldigt bra på att lyssna. Han hör vad man säger. För att komplettera den träning Niklas får på Hilti BJJ har han de senaste månaderna börjat träna thai-boxning hos Sasha Martinovic på Rinkeby Muay Thai. Min klubbkamrat Reza Madadi tränade på Rinkeby Muay Thai. Så jag tänkte att jag skulle åka dit och pröva och se om jag kunde lära mig någonting därifrån. Jag tycker ju att det är ganska stor skillnad egentligen på MMA, stående fight och thai-boxning. Men under den korta tiden jag har kört på Rinkeby Muay Thai så känner jag att jag har gjort enorma framsteg. Du kan köra Bobby. Du kör med Adi. Okej, grabbar, små grabbar, kom med bakom säckarna. Kom med, små två par uppe med svarta mittarna. Vi börjar med runt sparka, som du gjorde igår. Vi kör en gång var. Vi kör två runt sparka höger, två runt sparka vänster. Sen byter vi person varje rond, okej? Vi kör som du gjorde igår, tre runder var. Niklas kom hit för ungefär 2 månader sedan. Och jag kan säga att utvecklingen har gått spikt rakt uppåt. Alltså. Han är väldigt träningsvillig. Han lär sig väldigt snabbt. Och det vi har mest kört på är utnyttja räckvidden. Händer, han har bra händer. Han har bra sparkar, han har bra knän. Och försöker sätta ihop de grejerna. Jag tycker jag har utvecklats någon jävel.
riktigt mycket. Speciellt på, jag vet inte, alltså, bara känsla så där. När jag går över till MMA och sparras, då känner jag att, att jag har mycket längre tid på mig att tänka. Och att jag helt plötsligt får jag helt enkelt bara tänka när jag sparras. När jag sparras här får jag inte tänka, då bara sparkas och slår. Jag bara sparkas, slår hela tiden. Men ja, så jag tycker jag har utvecklats jättemycket. Han har ett väldigt stort hjärta och sen är han ju, han blir ju aldrig trött. Alltså. Han gillar ju, han älskar ju att slåss. Och jag tror det är hans största egenskap. Han älskar att slåss och att han aldrig blir trött. Förutom att träna 2-3 gånger dagligen på Frontier MMA får Martin även rycka in som tränare för barngruppen en gång i veckan. Ett uppdrag som Martin uppskattar att göra. Jag är ju instruktör för barnen och ungdomarna här på Frontier. Och det är någonting som jag gör för att jag vill ge något tillbaka till klubben och till ja, och hjälpa till helt enkelt. Och det ger mig väl, det är ett bra sätt att för min egen träning att fokusera och man lär sig att vara tålmodig, helt enkelt. I helgen så var det tävling här uppe. Och Sami här, han var med och tävlade och representerade Frontier. Och han gjorde det riktigt, riktigt bra. Han gjorde oss alla väldigt stolta över honom. Hade du kul? Ja. Kan du rekommendera det till de andra? Ja. Bra. Och så är det. Tränar man hårt, ordentligt, så får man vara med och tävla och det är det bästa som finns, det kan jag lova er. Så gör som Sami. Okej, okay, då ger vi honom en applåd. Bra! Idag kör vi... Vi kör Kimuras. Han är på andra sidan, Ilias. Så. Där ja. Och så sätter den bakom dig och så trycker du upp och så kastar du dem hitåt. Så ja, bra Ilias. Klara, färdiga, kör! Kom igen nu Sami, hamna på topp. Det är mount, kom igen, kriga på. Håll ner honom då Josef. Bra, kom igen. Bra, Sami vann. Kom igen, få honom på rygg Adam. Vält runt honom. Kom igen nu Ilias, du kan inte bara stå där. Ta tag i hans ben. Jag tycker att kampsportsträning är det bästa som finns för yngre människor. För man får lära sig använda hela sin kropp. Man blir stabil, man får bra balans. Man lär sig fokusera och disciplin. Så att det är en riktigt bra sport för yngre människor. I slutet av förra året lyckades Martin att vinna fjärdeviktsbältet i en av Nordens största MMA-organisationer, Vision Fighting Championship. Han fick chansen att försvara bältet för första gången den 1 september i år, då han tog sig an skotten Robert Whiteford. Mina förberedelser hade aldrig varit så bra. Det kändes hur bra som helst i kroppen. Jag hade fått en riktigt bra formtopp. Och när jag gick in i matchen så var jag tokladdad och det var verkligen bra. As both fighters go to work. Svensson the Giant and the Ompu Trunks, the official glove sponsor of Vision, incidentally. Whiteford and the All Black Trunks. Both fighters very composed. Svensson threw out a couple of jabs there. Svensson threw out a couple of jabs. He's probably trying och to get his reach så, in. Kanske 15 sekunder in i matchen så träffar man ju bra med en högerkrok. Så att jag vacklar bakåt och han följer upp med några slag och domaren går in och bryter. Så jag förlorade matchen och mitt mästarbälte. Efter matchen så var jag, det var helt surrealistiskt för att jag kände aldrig att jag kände aldrig att jag riktigt hade förlorat matchen. För att jag var inte utslagen. Jag stod upp fortfarande. Han var lika förvånad över att domaren stoppade matchen som jag var.
Så att det var en väldigt konstig och tråkig upplevelse. Plus att jag fick inte visa vad jag kunde. Jag fick inte visa hur bra form jag var i. Och så det var extremt tråkigt. Nu när jag ska möta Niklas i VFC igen så hoppas jag verkligen att detta kommer leda till att jag får en revanschmatch mot Robert. För att vinna över Niklas har jag verkligen bevisat att jag är bäst i Sverige och är lätt bland de bästa i Europa, och då förtjänar jag att få möta Robert i VFC igen och få hem bältet till Malmö. Presentera först i blå ringhörna. Han har ett rekord på 4 vinster och 0 förluster. Han är 181 cm lång, vägde in på 66,2 kilo. Han är från Luleå, Stockholm, Sverige. Niklas Bäckström! Nästa motståndare för Martin Svensson, det är ju Niklas Bäckström. 1 december på Vision Fight i Stockholm. Det är ju som vilken annan dag på jobbet för Martin. Han har ju valt den här delen av livet att bli en proffs liksom. Så att då har man ju liksom måndag till fredag en plan för hur man ska träna. På måndag kör vi så, på tisdag kör vi så, på onsdag kör vi så och så vidare och så vidare. 2 pass om dagen hela vägen fram till fredagen, och sen så vilar man lördag söndag. Det är ingenting som vi förändrar i stort bara därför att det är Bäckström vi ska möta i Stockholm på Vision. Så är det ju inte, utan vi har liksom en plan som vi följer. Sen självklart så har ju vi som alla andra studerat våra motståndare för att liksom få den här edgen, det här lilla övertaget, och kanske utnyttja då de svagheterna som finns hos Martin Svenssons motståndare då, Bäckström. Så att det ska vi försöka utnyttja, och det tränar vi efter också. Jag tycker Niklas han är tuff, stryktålig. Han gör sin grej och han bryr sig inte så mycket om någonting annat, utan han brinner för MMA och han älskar MMA. Och ja, det känns som en bra motståndare. Jag möter honom gärna. Niklas chockade många MMA-experter när han fullkomligen dominerade MMA-veteranen Thomas Moon Lee i sin senaste match på Vision Fight Night Karlstad. Efter att ha fullkomligt ägt första ronden avslutade Niklas den 17 år äldre norrmannen i den andra ronden. Detta var Niklas 5:e raka vinst, och vid en vinst mot Martin Svensson kommer Niklas automatiskt få chansen att gå titelmatch mot den regerande mästaren i Vision, Robert Whiteford. Mina damer och herrar, vi har en vinnare på Referee Stop Contest, Niklas Bäckström! Ja, snyggt och rättvist, och vilka vägar tar de här killarna? Thomas är ju kanske på väg mot slutet av karriären, men Niklas, han såg oerhört bra ut med den räckvidden i den viktklassen. Ja, verkligen. Jag tror att Thomas har ju haft sina tider då han har lagt ner MMA-matchningen, och det här kanske är slutet för honom, eller i alla fall på väg till det. Medan Niklas har verkligen, det är, ja, men ska man ta sig upp på rankingen, då måste man slå de här gamla rävarna. Jag ger allt för att bli bäst i världen på MMA. Och jag har även en filosofi som kanske inte får mig att låta som den mest ödmjuka människan ibland. När folk frågar mig om jag kommer vinna min match eller vad gör du om du förlorar och sådär. Så jag har inte det tänket i mitt huvud. Jag kommer bara vinna. Jag har en filosofi som säger till mig att jag håller inte med om tankesättet att alla förlorar någon gång. Det är bara min filosofi att man kan inte tänka så om man ska bli bäst i världen på någonting. Om man ska bli bäst i världen på vad det än är, så måste man ha en galen tro på sig själv att kunna ta sig förbi alla hinder som möts. Så även om jag måste äta tonfisk 5 gånger i veckan direkt ur burken och kriga på alla träningspass, så
vill jag aldrig stanna upp och tänka vad händer om jag förlorar, eller tänk om jag inte har gjort det eller det eller det. Utan det finns bara ett mål för mig, och det är att bli bäst i världen, och det finns ingen som kan stoppa mig, och det är bara så det är. Sen om du pratar med mig på fritiden, så är jag inte alls så. Men så fort om du skulle fråga mig om MMA, så jag kommer bli bäst i världen, och det finns ingen som kan stoppa mig. Försök om ni vill, men ni kommer misslyckas. Matchen 1 december på Vision i Stockholm mellan Martin Svensson och Bäckström. Det kommer bli ett krig från första stund. Domaren som är i den ringen, han kommer få arslet fullt. För de här två herrarna, de kommer gå loss på varandra. Jag har sett Bäckström, han är grym. Han är skittrevlig, han är en mysig kille. Jag önskar honom all lycka i världen. Men 1 december, då kommer han få arslet fullt i Stockholm. För den matchen, den kommer bränna loss. Det är två stycken odjur. Ett från Malmö, ett från Stockholm, som bara vill en sak. Jag känner faktiskt att Bäckström, han är lite grann som Martin Svensson. Han har nog samma styrka som Martin Svensson har. Och det kommer bli en sån jävla... Ursäkta att jag svär. Var är kameran där? Ursäkta att jag svär. Men det kommer bli en grym match. Det kommer bli en grym match. Från och med domaren säger... Fight! Så kommer det bli... Helst skulle det varit 5 ronder, men det blir bara 3 ronder. Men det kommer vara krig från första stund. Matchen kommer vara som jag bestämmer att den ska vara. Vi kommer att börja stående. Så jag kommer träffa han väldigt mycket stående. Och sen om han söker sig in i clinch, så kommer jag bestämma att antingen gå ut i clinchen, eller ta ner han, eller straffa han i clinchen. Och det kommer bli väldigt otrevligt för han att vara i clinchen hur som helst. Så han kanske försöker ta ner mig, och då kommer jag att hamna överst på ett eller annat sätt. Och då kommer jag fortsätta straffa han där. Och jag tror han väldigt snabbt kommer inse att det var ett misstag att ta den här matchen. Matchen mot Niklas kommer sluta i runda 3. 1 minut kvar av matchen, och jag slår ut honom. Och jag vinner. Det är inte enbart en titelmatch som hägrar för vinnaren i matchen mellan dessa två svenska MMA-stjärnor, utan även möjligheten att titulera sig som den bästa fjäderviktaren i Sverige. En vinst den 1 december kan innebära ett steg närmare deras stora dröm att bli mästare, medan en förlust innebär att man får börja om på nytt. Den 1 december i Fryshuset i Stockholm får vi reda på vem av dem som stiger segrandes ut ur buren.